Fatmir Sedemetti. Ja, 9 mål i en match. Vad säger vi om det? Ja, nej, men man får ju tända till och starta den där dieselmotorn och sen bara köra på. Det tog ett tag. Ni lunde med 5-4 efter första halvlek och sen drog den där dieselmotorn igång då. Alltså, vi var ju lite lacka på vårt eget spel i första halvlek, för så nära ska de inte vara. Vi leder ju också i början av första halvlek. Sen så trycker vi på ordentligt i andra och bestämmer oss helt enkelt för att nu är det fokus på försvaret som gäller och utnyttja det vi har pratat om på taktiksnacket och inför matchen, att vi vet vad de har problem med, så det är bara att ösa på. Det är ganska kul att du säger det är fokus på försvarsspelet när du gör 6 mål på 4 minuter. Ja, men det är ju det. Har vi bra försvarsspel så får man också lugn och ro och göra de här extra grejerna, göra de här grejerna offensivt också. Vi bygger ju hela vårt spel bakifrån. Så har vi ett tryggt och bra försvar som vi har nu, då får jag också det där utrymmet att verkligen pressa på med det jag kan. Vad betyder en sån här seger nu då? Det var tappade poäng i första matchen och nu då var det lite proppen nu här då i andra matchen. Ja, men det betyder jättemycket. 3 poäng nu är ju jätteviktigt inför fortsättningen av turneringen. Men vi är absolut inte nöjda. Vi har en match ikväll som vi också ska vinna, så det är bara att köra på. Lycka till med det. Tack.